mitt hjärta, styrketräningen med mitt hjärta, det kommer vara resten av livet. Och då är det väldigt skönt. Och från den dagen man bestämde så fick den känslan att man haft sin familj med sig i ryggen. Det är något som betyder väldigt mycket, så att det är väldigt kul att de kommer. I'm here for a purpose this year. I'm on a mission for my motherland. The Viking is on the crusade. I'm now gonna take what's rightfully mine.